skuttar. Yes, he has it. Nu ska ni backa nu. Vad fan, jag ser ju inte, det går ju inte. Ni får flytta på er också. Det här går ju för fan inte att stå. Jag Thank you.
Don't you want to laugh? I want a picture of it. What's that? Excuse me.